När man fått den som man vill ha, då är man lycklig. Varför går din man ifrån dig första kvällen, Gerda? Nej, men han hade viktiga affärer där jag sammanträdde. På restaurangen? Vadå, vet du det? Vet du det? Jag tror att du visste det, Gerda. Gud! Åh, oh, Gud! Åh, oh, Gud! Förstår du inte när Axel skymfar dig? Nej, kära barn.
Jag tycker att han är mer artig mot mig än mot dig. Vadå även då han lyfter käppen mot dig? Mot mig? Lilla, det var ju mot dig. Men moder min, har du helt förlorat förståndet? Och dig, kära barn. Du är helt galen. Vakna i herrans namn. Du är ju helt inne i din evighet. Förstår du inte? Du har ju helt förlorat förståndet. Axel, vi har alltid så mycket att prata om. Han förstår mig. Du är bara ett barn. Herregud. Vakna i herrans namn. Jag har lärt med mitt blod. Nej. Du gav mig en glasflaska och ketchup i början. Och sen fick jag gå runt i skänken och stjäla. Och därför spara hårt rågbröd som jag fick äta vid sena. Och när det brände i halsen fick jag dricka ättiksflaskan. Din far, han visste inte att uppskatta mig förrän han fick rivaler. Du säger inget ont om far. Jag tror inte att mitt liv räcker till att ångra vad jag brutit emot honom. Men det ska du uppgälla. Minns du när jag var ett litet, litet barn? Minns du det? Och du lärde mig att säga onda, stickande ord som jag själv inte förstod. Han ägde på förstånd att inte straffa mig för den avskjutna pilen. Så han visste vem som spände bågen. Minns du när du lärde mig att ljuga för honom? Jag menar att jag behövde nya böcker i skolan. Och när du och jag bedragit honom på pengarna så delade vi. Hur ska jag kunna glömma allt det förflutna? Finns det ett tryck som släcker minnet utan att kväva livet? Jag hade kraft att gå utifrån alltihop så skulle jag. Men jag och Fredrik, vi är som viljelösa offer. Dina offer. Du förhärdade, du som inte ens kan sona för dina egna brott. Känner du min barndom? Vet du vad ont jag fick lära där? Nej, just det. Det synes gå i arv. Från barn, ja, från de första föräldrarna. Så står det i barnböckerna och det tycks slå in. Så skyll inte på mig, så ska jag inte skylla på mina föräldrar. Ja, förresten är det likadant i alla familjer. Så är det, vill jag inte leva. Men när jag är tvungen, då vill jag gå döv och blind genom detta elände. Allt som du säger att jag är, det är som du själv är. Jag är inte överdriven. Det är du som är överdriven. Kära hjärna. Men vakna i herrans namn, vakna! Skyll inte på mig, hjärna. Du skyller inte på mig. Nu ska jag inte skylla på mina föräldrar. Kan du bara vakna? Nej, nu är det bra. Nu är det bra, hjärna. Nej, du ska vakna. Du fattar ju inte. Du är ju under
Det betyder inte samma sak. Läkaren misstar sig. Mamma, jag är ofruktsam. Nej, jag kan inte få några barn. Nej, nej, du är klen. Du är klen. Hur har du varit sedan du födde? Och fanatiskt. Fanatiskt. Fanatiskt är överdriven, men det betyder ju inte att du inte kan få barn. Alltså, du säger att jag är, det är du själv. Prova att vara lite glad. Gärna. Det skulle passa dig. Var lite glad. Du lever i en annan verklighet. Du fattar inte. Vakna. Så fanatisk och överdriven. Och det är ingen som orkar med en sån person, Gärna. Ha den. Den också. Det där förstår jag. Du är bara svag, Gärna. Men det där brukar Axel och jag prata om. Vakna, kan du vakna? Du. Du är en överdriven person, Mary. Nej, det är bara en massa prat, Jana. Men du, om jag kommer göra ont, då går det inte. Varför ska du göra ont? När jag är för andlåd så slår jag mig själv. Thank you.